Hej allihopa. För er som inte känner mig eller har träffat mig tidigare så heter jag Johannes Wadin. En extremt hemsk sak hände för mig för ungefär en månad sedan. Jag fyllde 30 bast. Det är stort. Jag har känt det på mig, för jag har varit gråhårig ända sedan jag slutade färga håret svart, typ när jag var 23. Så I had it coming, om man säger så. När man fyller 30 så får man lite perspektiv på livet. Jag känner mig fortfarande som 19, men jag känner att jag börjar långsamt förvandlas till en sunkig gammal gubbe typ. Alltså jag är lite orolig att min humor inte vad säger man, går hem bland kidsen längre, kan man säga. Men jag är väl inte riktigt där än, hoppas jag. Jag tänkte stå här och babbla. Nu är vi en halvtimme sena, men för mig gör det ingenting. Men om ni har någonting så får ni väl gå, liksom, eller om ni tycker att det är tråkigt. Jag tänkte babbla i 45 minuter. Jag tänker berätta lite om vem jag är och vad jag har gjort för någonting i mitt långa liv. Jag tänkte snacka lite om företaget jag jobbar på, och sen tänkte jag berätta lite om spelet som vi släppte för ungefär en månad sedan. Hur vi tänkte lite i produktionen och vad som har hänt efteråt ungefär. Jag tänkte börja med mig då. Jag tänkte faktiskt börja med att visa en film. Den här om mig själv. Här är mitt CV som bara är en sida och sen en liten film som jag har klippt ihop. Jag får många frågor om typ hur man ska framställa sig själv. Jag är level designer i grunden. Ofta när jag föreläser och sånt så får jag frågor om hur man ska framställa sig själv eller hur man ska göra en portfolio när man är designer. För det är ju ganska svårt. Och det finns ju inget korrekt svar på det riktigt. Men istället för att göra någon komplicerad hemsida där jag gjorde massa info och screenshots på banor jag har gjort, så valde jag att klippa ihop en liten film. Det här är första gången jag visar den offentligt. Jag har bara visat den på min Facebook tidigare, som ingen har sett. Men jag tänkte visa den för er. Den är 4 minuter lång och den är ganska pretentiös. Men vi kör igång. We'll be right back.
Det är jag. I 4 minuter. Jag firar något sorts jubileum på högskolan den här månaden, tror jag. Det var exakt 10 år sedan jag började här. Jag var den tredje årskullen någonsin som pluggade här på högskolan på Gotland. Jag började 2003. Jag kom in lite på ett bananskal, tror jag. För att jag trodde att jag var för kass för att plugga här. Eller att jobba med tv-spel eller dataspel. Så jag trodde aldrig, och mina gymnasiebetyg var helt åt helvete. Så jag trodde aldrig att jag skulle komma in på den här utbildningen. Eller komma in på någon högskola överhuvudtaget. Men av en slump så såg jag att det fanns restplatser här. Så det jag gjorde var att jag såg det hemma hos en polare. Så det jag gjorde var att jag åkte hem till mig. Satt hela natten och gjorde ett askackigt designtest. Och skickade in och ringde. Jag tror han, det är ingen som känner honom längre. Fan, Lars Lundgren ringde jag. Finn kanske kommer ihåg honom. Som var lärare på skolan för 10 år sedan. Jag ringde honom varje dag i 2 veckor och tjatade på att jag skulle komma in. Jag kom in 3 dagar innan skolan började. Så att det var bara att packa min Xbox och dra iväg liksom. På den tiden fanns det 4 olika spår på högskolan. Det fanns ett programmeringsspår som fortfarande finns nu. Ett designspår, eller ett grafikerspår menar jag. Ett typ projektledarspår och ett musik- eller ljudspår. Och jag har alltid varit intresserad av konst. Så jag började på grafikerspåret. På den tiden var, när skolan var ganska ung, så hade de någon idé, tror jag. Om att spel, det var ingen som hade koll på spel överhuvudtaget här på högskolan. Som din liten ö. Och världens minsta skola. Så deras uppfattning om spel var att det var teknik blandat med konst. Och så liksom gjorde man en soppa av det. Och jag har alltid pluggat konst i princip. Jag pluggade konst på gymnasiet. Eller om man kan kalla det konst. Och jag gick i mellanstadiet, gick en specialklass i Stockholm som heter Bild och form för konstnärligt duktiga barn liksom. Problemet när jag kom hit var att det första jag fick lära mig var perspektiv, tror jag. Och det fick jag lära mig i mellanstadiet och sen på bilden i högstadiet och så fick jag lära mig på gymnasiet och så kom jag hit och ska lära mig igen. Så jag hoppade av det spåret och började plugga programmering istället efter 1 år, vilket var skitintressant. Och jag lärde mig skitmycket. Jag har alltid varit intresserad av programmering och teknik överhuvudtaget. Men jag insåg att jag var inte riktigt utformad för att vara programmerare, tror jag. Jag tyckte att det var kul, men det var inte riktigt det jag ville jobba med resten av livet. Så jag bytte igen. Så 3:e året gick jag projektledning istället. Vilket var skitskoj. Men jag är inte riktigt utformad för att vara en projektledare heller. Så jag visste inte riktigt vad jag gjorde där. Men efter 1/2 år... på det spåret så försvann min lärare. Jag hade bara 1 lärare på det spåret. Vi var 2 studenter och 1 lärare. Han försvann helt plötsligt och ingen visste var han tog vägen någonstans. Det visade sig att hans son var sjuk eller någonting sånt hemskt. Så han var tvungen att flytta hem utan att säga det till någon. Så jag var lärarlös. Så jag snackade med... Jag har varit här så jävla länge så att jag tror jag överlevt 5 stycken programansvariga på den här skolan eller något sånt. Det är sjukt länge. Jag snackade med programansvariga. Som vi var ganska bra polare. Mikkel Müller heter han. Han jobbar inte längre på skolan tyvärr. Och vi utformade ett eget program åt mig som jag skulle plugga själv utan att lära det. Och första kursen var 10 veckor. Den gick ut på att jag skulle... vad säger man? Jag skulle analysera alla spelstudior i Sverige och skriva ett långt dokument om hur de såg ut. Alltså vad de hade gjort för spel, vad de jobbade med för publisher. Alltså allt från hur könsfördelningen såg ut till hur stora företaget var och hur framgångsrikt det var i princip. Vilka som var huvudpersonerna på företaget. Det var ju en liten cowboyskola på den tiden. Så jag skulle få godkänt i den kursen om... Jag med det här dokumentet lyckades få en praktikplats. Så jag sökte praktikplats som fan. Och fick det till slut. På Avalanche Studios i Stockholm. Som på den tiden utvecklade vi Just Cause 1.
Jag praktiserade där i 10 veckor och fick en anställning efter praktiken. Vilket inte funkar så jättebra med skolan, för att då egentligen skulle jag flytta tillbaka till skolan. Så jag gjorde så att jag hoppade av skolan 10 veckor innan jag skulle ta min examen. För att jag hade ju fått jobb liksom, och det var det jag tänkte att skolan var till för. Liksom. Så jag jobbade, jag praktiserade som QA och fortsatte jobba som QA i, vad blir det, ett halvår ungefär. Till JSKS 1 var klart. Mitten, sommaren 2006 tror jag. Efter JSKS så fick vi av Eidos, vi hade Eidos som publisher. De var så imponerade av vårt arbete och ville göra en uppföljare. Så jag hoppade direkt på uppföljaren. Blev promoted, vad säger man på svenska? Befordrad till level designer, eller mission designer heter det egentligen. Vilket är ungefär samma sak. Eller mission designer är väl mer kopplat till narrativ och teknik kanske än level designer. Men jag jobbade där i 3 år som level designer under utvecklingen av JSKS 2. JSKS 2 hade en projekttid på, jag tror det var 4,5 år eller något sånt. Så det var ett extremt långt projekt. Där är min läsk. Jag jobbade där till sommaren 2009. 2008-2009 hände någonting i svenska spelbranschen. Är det någon som har koll på vad som hände? Någon som har lyssnat på mig tidigare vet säkert. Ja. Green gick i konkurs. Och Avalanche, alltså det var ju ungefär i samtidigt som den ekonomiska krisen. Och eftersom alla, enkelt sagt tror jag, jag har inte så jättestor koll på det här. Eftersom alla publishers som stora svenska företag jobbade med är internationella och svenska kronan var ganska stark, så var det väldigt dyrt att anställa svenska företag. Så det som hände var att Green gick i konkurs och Avalanche var tvungen att säga upp, jag tror det var ungefär 70% av sina anställda. Vi gjorde det i 3 eller 4 omgångar och jag var en av de sista, alltså i 3:e omgången som fick gå. Det var sommaren 2009. Det som är spännande med det är att jag tror jag säger att det var kanske 300 pers på Green eller 400 pers på Green som blev arbetslösa och så var det kanske 70 pers på Avalanche. Och man säger att svenska spelbranschen är ungefär 1500 personer. Så en tredjedel av svenska spelbranschen var arbetslös 2009. Vilket är pissjobbigt. Helt omöjligt att hitta jobb. Jag hade tur som fick ett nummer av en kompis till en agent i England. Som letade jobb åt mig. Agenter funkar så i spelbranschen att har man jobbat ett tag så att man har någon sorts portfolio. Så kan man höra av sig till en agent. Och agenten hittar jobb. Och då är det jobben som betalar agenten. Så att för privatpersoner är det gratis. Så när ni har jobbat ett tag i branschen så kontakta agenter. Det är skitbra. Eller så kontakta agenter er på typ LinkedIn eller någonting. Det enda användbara LinkedIn är till för. Han hittade 8 jobb till mig i Europa. Vilket inte är så jättemånga. Jag hade en intervju med ett företag som heter Ninja Theory. Som precis hade släppt Heavenly Sword på den tiden. Jag hade bara en telefonintervju med dem. De tyckte att min engelska var skitkass. Eller det är kommunikationsproblem heter det. Fint sagt. De tyckte inte att jag hade tillräckligt bra engelska. Vilket jag inte hade. För jag hade ju inte snackat engelska någon gång i hela mitt liv. Liksom, förutom i plugget. Så det jag gjorde var att jag tränade som fan inför nästa intervju. Så jag pratade bara engelska. Och jag pratade extremt mycket spel och spelutveckling. I typ 2 veckor tills jag hade en telefonintervju med Lionhead som gick jättebra. De ville skeppa över mig för en ytterligare intervju så skulle jag träffa lead level designer som heter Mike Green och senior level designer som heter Charlton Edwards tror jag han hette. Jag tror jag hade ganska tur på den intervjun för att det första de frågade mig, vi snackade lite om det i intervjun och jag bad dem få återkomma. De frågade mig Lionhead har gjort Fable, så jag har spelat Fable 2 ganska mycket inför intervjun. Så de frågade mig om jag fick välja någonting inom level design som borde förändras in i Fable 2. Så jag bad dem att få tänka på det tills nästa intervju. Och så det första de frågade var, har du kommit på vad du vill ska förändras i Fable 2? Vad du skulle kunna förbättra? Då sa jag, ja men
Bowerstone, tror jag heter den stora staden, eller byn. Den är extremt platt och det är ganska svårt att navigera i den. Så jag skulle vilja föra in lite höjdskillnader i den. För att förenkla navigationen så att man allting inte ser likadant ut. Enkelt knep liksom. Och då skiner Mike Green upp handliden i ett leende och han bara, det är Charlies fel, jag har sagt det hela jävla tiden. Men det är han som har gjort den där jävla banan. Och Charlie, fick jag veta sen, är väldigt en britt som är väldigt... han svär extremt mycket och är väldigt sur och säger sin åsikt hela jävla tiden. Vilket är jättekul liksom, men inte så jätteroligt när man kommer på intervju. Men just för att han hade fått skulden för den här banan så satt han och höll käften den hela intervjun. Så jag hade något så här socialt övertag över honom. Så intervjun gick skitbra. Jag blev guidad runt kontoret och när intervjun var slut så sa de typ att shit, det här var jättekul och jättespännande och jättetrevligt och vi kom jättebra överens med dig. Men vi har en till kille som kommer in imorgon som vi ska intervjua. Så att det står mellan dig och honom. Men det här får du inte säga till någon. Så att det här får du gärna klippa bort från filmen. Vi hoppas att hans flyg kraschar så att vi slipper all byråkrati kring det. Och bara kan anställa dig på direkten. Kvällen efteråt så ringer de och säger att jag fick jobbet. Så jag flyttade till England. Bodde där ett år. Jag bodde i Guildford. Är det någon som vet vad Guildford är för någonting? Bra. Ja. Då ska jag berätta vad Guildford är. Guildford är ett litet spelmäcka. Det är 66 000 invånare. Det är ungefär som Uppsala typ. Alltså det ligger 45 minuter med tåg söder om London. Men det är ett spelmäcka. Det finns jättemycket stora företag som ligger där. Lionhead har ett kontor. Codemasters har ett kontor. Jag kommer inte ihåg alla. Jag tror det finns 7-8 olika företag som ligger där. Det är ungefär 1500 spelutvecklare som jobbar där. Så ungefär lika många som jobbar i Sverige, jobbar bland i den här lilla byn på 66 000 invånare. Och det spännande med att hela svenska branschen kraschade var att alla flyttade dit. Så vi var ett litet kollektiv med bara svenskar där. Så jag snackade knappt engelska. Så min engelska blev inte så mycket bättre för att jag bodde där. För jag snackade bara svenska hela tiden. Men det var kul som fan. Jag var skitrolig när jag skulle flytta dit. Att Microsoft ägde ju Lionhead på den tiden. Eller de gör ju fortfarande. Men jag var orolig att det skulle vara väldigt... corporative kanske, att man skulle sitta i sin cubicle och hålla käften typ, och jobba och göra det man var tillsagd. Men Lionhead är ett svinmysigt företag. Det är lite som ett litet familjeföretag. Alla är polare. Eftersom det är England så har de en tradition att klockan 5 varje fredag så reser sig hela företaget upp och går till krogen eller till pubben. Och de behöver inte ens säga någonting till varandra utan alla bara går liksom. Och det var mycket så att dricka bärs på lunchen och sådana grejer som de gör där. Det var skittrevligt. Jag träffade en snubbe som heter Jonathan Crawford. Är det någon som känner igen det namnet? Jonathan Crawford är ljuddesigner. Han har precis startat ett företag eller för något år sedan som heter 10 000 Leagues Over the Ocean eller någonting sånt. Vi har träffat honom. Vi båda hade gemensamt att han jobbade på Green tidigare. Vi båda hade gemensamt att vi föreläste väldigt mycket vid sidan om utbildningen och tycker om att hjälpa studenter att förmedla information. Så vi startade ett företag som heter TapeDuck. Eller vi flyttade hem till Sverige efter ett år för att starta ett företag som heter TapeDuck. TapeDuck handlade väldigt mycket... Är det någon som känner igen det namnet? Det måste ju vara någon. Ja, alla gamla rävar. TapeDuck handlade om att försöka knyta band mellan skolor och... företag. Så tanken var att skolor skulle komma till oss och säga typ hej, vi behöver en mocap ansiktsanimatör och så ska vi fixa det med vårt nätverk liksom. Det gick så där av olika anledningar. Efter 3 månader så ville jag gå tillbaka till branschen istället och utveckla och jag fick jobb som lead level designer på ett företag som heter Might and the Light. Hur många känner till Might and the Light? Hur många känner inte till Might and the Light? Might and the Light är ett litet indieföretag som ligger i Stockholm. Det är, man kan säga att det är halva teamet som gjorde Bionic Command Rearmed på Grin. Det här lilla plattformsspelet. Som är en karbonkopia av gamla NES Bionic Command Rearm ungefär. Halva det, när Grin gick under så gick halva det teamet och startade Might and the Light. Syftet med Might and the Light var från början att vi skulle göra...
karbonkopior eller moderniseringar av gamla retrospel. Vilket inte funkar så bra. Eller det funkar bättre än så skulle jag säga. Vi gjorde vårt eget IP istället. Är det någon som inte vet vad IP är för någonting? Bra. Vi gjorde vårt eget IP istället som heter PID. Som vi utvecklade i 2,5 år ungefär. Det som är spännande med att göra lite mindre projekt. Jag tror det var 7 pers eller något sånt. Det har gått lite upp och ner. Jag tror som mest har varit 12 och nu är vi 7 pers igen. Det som är spännande med att göra indiespel är att man har så extremt mycket bredare ansvarsområden. Jag var lead level designer och den enda som jag hade under mig på level design teamet, det var jag själv från början, första året. Så jag var tvungen att göra all level design själv. Och det är skillnad att gå från Just Cause och Fable när man är en del av ett team på 100 pers. Så jag tror jag hade alltså i snitt kanske ansvar för 4-5 banor. Under Just Cause 2 så hade jag det under 3 år. Och på Might and Delight hade jag ansvar för 124 banor istället. Så det är lite skillnad liksom. Och skitkul och skitspännande och jag lärde mig extremt mycket. Och det är där jag är nu. Eller, vi släppte PID för ungefär ett år sedan. Hur många har spelat PID? Hur många har inte spelat PID? Det är ganska många. Jag har tagit med mig lite Steam-koder. De har legat i min plånbok ett tag så att de är lite vikta. Men det är typ 10 stycken, så att ni får, när jag är klar här så får ni gärna komma förbi och ta ett exemplar. Och så kan ni gå till Steam och så slipper ni tanka här från Pirate Bay. Vart var jag någonstans? För vi släppte det för ungefär ett år sedan. Någonting som är jobbigt när man gör indiespel är att man har så extremt mycket ansvar också. Det är både bra och jobbigt. Vår creative director jobbade extremt mycket, så han valde att ta en liten paus från spelbranschen under ett år. Och då ville de att jag skulle ta över den stolen, så att jag blev befordrad till creative director istället. Är det någon som inte vet vad en creative director är? En creative director är den personen som har, skulle jag säga, det slutgiltiga kreativa säget i alla frågor. Egentligen handlar det om, eller Might and Light handlar det mer om att massa människor kommer med idéer. Vi har ingen game designer på Might and Light till exempel. Så alla kommer med idéer om vilket spel vi ska göra eller vilka mekaniker vi ska med. Så creative directorns roll är att sortera ut de här idéerna. Och självklart komma med egna. För att försöka liksom styra spelet och ge spelet ett fokus. Jag har jobbat som det i ungefär snart ett år. När PID var över, PID tog 2,5 år att göra. Det kostade ungefär 12 miljoner att utveckla eller något sånt. Vilket är ganska dyrt för ett sånt spel. Alltså, i snitt tror jag har 12 timmars speltid för ett single player plattformslir. Vilket är ganska mycket. För att det kostar ju typ $10 eller något sånt att köpa på Steam. Så det är extremt mycket spel för pengarna. Och det tog extremt mycket tid att göra. Så vi sa att vi måste downscala lite. Vi diskuterade ett spel. Det första vi gjorde var att diskutera ett spel som handlade om... det påminner lite om Groundhog Day. Det skulle vara väldigt socialt, fast i singleplayer-miljö. Och hålla på lite mer med tid. Att spåra tid fram och tillbaka och saker upprepade sig själv. Eller upprepade sig väldigt mycket. Så vi satt och klurade lite på en sån idé. Men jag och vd:n gick in och satt ner foten och sa att PID var inte så jättenyskapande eller jättespännande på så vis. Men vi sa att vi vill göra någonting mer safe än att göra någonting jättenyskapande. Så vi sa att det är för mycket wildcard kan man säga. Att det är för osäkert, så vi vill göra någonting som funkar liksom till en ganska bred massa. Så vi sa att vi ska göra ett plattformsspel som påminner lite om Zelda, fast en miniatyr av Zelda ungefär. Man ska spela det ska vara lite av en fabel, så att man spelar något sorts djur, typ Crash Bandicoot liksom. Och liknande sånt. Och det ska vara baserat på hardgates, eller progressionen ska baserat på hardgates. Alltså man låser upp nya egenskaper, eller till exempel man kan hitta ett rep så att man kan låsa upp nya områden. Alltså Zelda är baserat på det. Nya Batman-serien är baserat på det. Att man får nya förmågor som gör att man kan ta sig till nya ställen.
Så vi började utveckla det. Och efter ett tag så var det någon som kläckte idén om att nej, men vi kanske ska testa att göra det mer naturligt. Och vi kanske istället för att göra en ett människodjur kanske kanske ska handla om ett djur. Liksom. Och så kanske vi ska ha med ungar. Och så kanske vi ska vara lite så här att man ska ta hand om de här ungarna. Och att det ska vara något incitament för att till exempel hämta mat och hitta nya färdigheter eller vad som helst. Eller ta sig vidare i världen. Och vi tryckte väldigt mycket på att vi fortfarande ska göra ett ganska kommersiellt spel. Det spelet blev till slut Shelter. Är det någon som har spelat Shelter? Är det någon som inte vet vad Shelter är för någonting? Oj. Jag tänkte visa en film om Shelter. Så jag gör det, även om ni vet vad det är för någonting. För att ge perspektiv på vad den slutgiltiga produkten faktiskt blev. Okej, okay. Men jag spelar filmen ändå. Jag tycker den är så mysig. Den är ganska kort också, den är bara 2 minuter. Jongenverken är vår publisher. Som ni ser så är det ju en bit bort ifrån Batman och vår första bild av vad vi ville göra egentligen. Och jag tycker att det är ganska svårt spel. Alltså inte svårt mekaniskt utan det är ett ganska pretentiöst spel. Det är ett emotionellt spel. En av sakerna vi har diskuterat väldigt mycket är hur man får in känslor i spel. Vilket jag tycker att vi har lyckats. Jag vet inte, det är jättesvårt för mig att säga. Men folk skriver typ på YouTube att de bölade när de spelade. Vilket är skitfint. Och det är ju typ det vi ville åstadkomma också. Till slut. Men det har varit en väldigt process. Att det har formats på något sätt organiskt. Från att vara det här Crash Bandicoot-liknande spelet. Till att vara det här. Liksom en grävlingssimulator. Eller en mammasimulator. Jag tror ett av de grejerna vi ville åstadkomma kom fram till under produktionen ganska tidigt eller relativt tidigt var att vi vill få in känslor i spel. En annan sak som vi ville experimentera med också var hur snabbt vi kunde utveckla spel och hur effektivt vi kunde utveckla spel. Vi är en studio som skulle jag vilja säga, i alla fall från början, är väldigt erfarna. Alltså vi var i princip alla var seniorer som hade 6-7 år. Någon hade 15 år på nacken liksom i spelbranschen. Så vi ville experimentera hur snabbt vi kunde utveckla spel. Och Shelter är gjort på mellan 6-8 människor med en produktionstid på 8 månader. Så det har gått snabbt som fan. Så jag tycker att vi lyckades. Det är typ det första spelet som jag någonsin gjort och utvecklat, vad jag minns och vet om, som faktiskt har hållit deadlinen och inte blivit försenat, vilket är coolt i sig liksom.
Shelty kostade en tiondel av vad PID kostade att utveckla, ungefär. Och just nu, jag har inte så stor koll, för jag tog semester precis när det släpptes. För jag har jobbat konstant på det sen vi började. Men vad jag har hört så har det sålt ungefär dubbelt så mycket som PID under samma period. Så att det är en framgång skulle jag säga, jämfört med PID i alla fall. Vilket är jättekul. Vilket betyder att vi förhoppningsvis kommer fortsätta göra fler spel. Jag ska se vad klockan är. Jag har en kvart på mig. En grej som vi, jag tror skiljer, eller som jag vill lära er, tror jag, och att jag vill att ni tar med er härifrån, är hur vi börjar utveckla spel. Jag tror många, i alla fall juniorer skulle jag säga, börjar med ett koncept som de tycker är extremt coolt, eller ett spel som de extremt gärna vill spela, och kanske börjar med story istället för mekanik till exempel. Skriver någon coola karaktär och så ska spelet vara, ja, men som en blandning mellan Final Fantasy 10 och Metal Gear Solid ungefär. Eller det hade vi, eller jag hade en polare när jag pluggade som gjorde ett sånt spel, eller försökte göra ett sånt spel. När vi startar eller börjar med ett nytt spel, då är det första vi tänker på är vilka vi har som utvecklar spelet och vad vi är duktiga på. Vad vi har för erfarenheter och vad vi kan göra. Till exempel under PID så hade vi bara en grafiker under hela produktionen. Eller vår producent tror jag gjorde lite grafik också. Men vi hade en grafiker som jobbade med alla. Alltså jag vet inte, det är 20 världar i PID eller något liknande. Och säga att det är 200 props i varje värld. Så varje 20 gånger 200, det är typ 4000 props eller någonting sånt. Vilket är ganska mycket för en person under 2 år. Jag vet inte hur snabbt pungar ni ut i props, ni grafiker. Jag tror han gjorde, fan var det, 2 props i veckan, eller om dagen eller någonting sånt. Tror han snittade på. Han är extremt duktig 3D-grafiker, extremt snabb. En gammal student härifrån, han gick i samma klass som mig, Peter Ståhl heter han, jätteduktig. Vi visste att vi hade han, men han är ensam, så vi måste ändå, om vi ska göra 20 värder i PID så måste vi ändå tona ner grafiken på något sätt. Då valde vi, har ni alla sett PID? Jag visade det, det är det sista spelet i min video i början. Lade ni märke till att vi inte har några texturer i spelet? Det var ett beslut som vi tog väldigt snabbt, just för att vi hade bara en grafiker, så skulle han göra 3D-modellerna och texturerna så skulle det ta extremt mycket tid. Så vi valde helt enkelt att skita fullständigt i texturerna. Och alla färgskillnader i spelet. Visst, vi hade färger, det var det enda vi hade. Men alla gradienter till exempel och djup har vi skapat med ljussättning bara. För att vi var 2 level designers under större delen av projektet. Och vår art director hjälpte med ljussättningen. Så där hade vi ganska mycket kraft. Så att vi valde att föra över all texturarbete på ljussättaren istället. Till exempel. Och det är ett trick man kan göra för att underlätta för vissa personer. Hade vi arbetat med texturer så hade vi kanske fått 5 världar istället för 20 världar. Vi hade samma problem under utvecklingen av shelter också. Att vi från början hade vi bara en grafiker och vi ville göra något liknande, men vi ville inte göra samma sak igen. Och det är lite skillnad också, för att mycket av ljussättningen i PID är fusk. Alltså vi har så här bollar som är gradienter som vi har lagt ut som är plan bara. Och det kan man inte göra när man kör ett helt 3D-spel. PID är ju 2,5D liksom. Så där funkar det ganska bra, men det går inte att göra samma grej i 3D, så att vi var tvungna att ha texturer. Och då kom vi på idén att vi skiter i texturer, eller vi har texturer men vi gör bara mönster istället. Så vår art director satt och gjorde, jag vet inte, 40 olika mönster till, kanske eller något sånt. Så vår grafiker gjorde fortfarande bara såna 3D-props, men vi skapade skillnaden i bland propsen med mönster istället för naturella texturer till exempel. Också ett litet trick, och det tycker jag ni ska tänka på istället för att känna att vi ska göra världens ballaste spel, vilka människor behöver vi samlar alla våra kompisar. Så tänk istället på vilka människor har jag. Har jag en 2D-grafiker till exempel och en 3D-grafiker så kanske det är bra att, ja, jag vet inte. Nej, men fundera till exempel på vilken genre ni ska göra. Vissa genrer är ju mer content-tunga och vissa är mer tekniktunga. Alltså till exempel
ett 2D, vad säger, point and click-spel är ju mycket mer content 2D-tungt. Om man gör det 2D eller 3D-tungt. Och inte så tekniskt tungt. Medan till exempel ett enkelt RTS kanske är mer tekniskt tungt än vad det är content-tungt. Alltså det behöver inte lika mycket grafiker till exempel. Så det har vi alltid som bas, att vi tänker på vilket team vi har innan vi väljer vilket sorts spel vi gör. Det underlättar produktionen extremt mycket. Så tänk på det. Jag tror faktiskt jag är klar. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska snacka om. Ska vi köra frågor? Ja. Du sa att du fick ni fick nästan dubbelt så mycket för Shelter än vad ni fick för PID. Hur fördelade ni det? Med tanke på att ni är ett indie-företag. Alltså alla pengar. Vi jobbar ju med en publisher. Och då funkar det ju så i princip. Eller vår relation är så att vi har lånat pengar av dem för att utveckla spelet. Så först måste vi betala tillbaka alla pengar som spelet har kostat att göra. Och än så länge så har vi inte fått tillbaka lika mycket pengar som spelet kostat. Men alltså det tar ju ett tag. Spelet bara varit ute en månad liksom. Så pengarna har inte fördelats över oss som har gjort det. Utan det är, allting går till förläggarna. Just nu. Och sen, jag vet inte riktigt hur vår deal ser ut. Men tjänar vi jättemycket pengar så lägger vi få en bonus. Vi som jobbar på projektet. Men det har vi inte gjort än. Så att vi börjar betala tillbaka våra skuld. Men det är alltså, det är tack vare dem som vi faktiskt fått utveckla spelet. Så att betalar vi tillbaka pengarna till dem, då kommer de vilja anställa oss, anlita oss igen för att göra nästa spel, så då får vi låna mer pengar av dem. Och det är ju så det funkar traditionellt oftast. Har du fler frågor? Ja. Så jag tänkte bara vad kul. Fråga vad du hade som, vad var största utmaningen att utveckla det? Oj, från ett level design perspektiv var det ju absolut friheten i spelet. Alltså vi visste ju, vi hade ju ingen aning om. Ska jag ställa om frågan? Vad var, alltså som designer, vad var den liksom största utmaningen du hade? Alltså vad det största problemet du fick möta som designer? Det var utan tvekan alltså valmöjligheten och friheten för spelaren. Alltså vi som level designer hade vi ingen aning om Rico Rodriguez, som spelaren heter, skulle komma i en attackhelikopter eller om han skulle komma till fots eller om han skulle använda sin fallskärm och komma in med en bazooka eller om han skulle använda en motorcykel. Så vi var ju tvungna att designa banorna så att de skulle kunna kontra alla sätt som Rico skulle kunna angripa banan på. Det var absolut största problemet vi hade. Eller utmaningen. Vad fick er att välja just en grävling i det senaste? Jag minns faktiskt inte exakt själv. Alltså från början var ju grävlingen ett fabeldjur bara. Ett ospecificerat fabeldjur. Vi hade en jättelång diskussion i flera veckor om huruvida vi skulle göra en fyrbent varelse eller en tvåbent varelse. Jag ville ha en tvåbent varelse, men jag var ensam om att vilja det. Så jag blev nedröstad och fick... Ja, det blev en fyrbent varelse till slut i alla fall. Och sen, jag tror den organiskt växte till att bli en grävling. Jag hade sett mig mer något rävliknande, tror jag. Men jag tror att vi, på grund av vår animatör, tror jag, ville animera för ett lägre djur. Så att jag tror vi valde mellan, det såg ut som en gris från början tror jag. Så att vi valde mellan gris och grävling i princip, eller något liknande. Och grävling är ju typ det ballaste djuret som finns. Så att vi valde grävling till slut. En till fråga bara. Hur många timmar lägger ni ungefär per dag när ni har jobbat nu? Vi kör nästan ingen övertid alls. Så att vi kör kontorstimmar, 8 timmar om dagen. Jag hade en fråga om level design. Ja. Jag undrar om det är, skulle du säga att det är mer ett, alltså det är absolut ett design-yrke, men är det mer ett programmeringsyrke eller en grafikeryrke, och behöver man hur mycket behöver man kunna i grafik till exempel för att bli level designer? Alltså det beror helt på. Alltså level design är ett extremt brett yrke. På Lionhead till exempel så var level design
Level design var helt grafiskt inriktat. Medan vi blev ihopparade med skriptare. Så att en skriptare och en level designer skapade en bana. Så vi slapp göra det. På Avalanche så vet jag att vi skriptade lite mer. Så att det beror lite på vilken sorts level designer man är. Så att det finns både grafiskt inriktade och mer tekniskt inriktade. Så att det är ju, det finns inget svar på det, utan det är ju både och liksom. Och sen hur duktig grafiker man måste vara beror också på företag. Alltså vissa företag jobbar ju till exempel i 3D Studio Max eller Maya som level designers och gör props. Och sen skickar de vidare det till grafikerna som får göra det fint. Jag har aldrig någonsin jobbat med 3D Studio eller Maya. Utan jag har fått alla props och byggnader och träd och grejer och fått sätta ihop mina banor själv. Men jag skulle säga att jag är väl mer inriktad på grafisk level design, skulle jag säga. Tror jag. Mer erfaren i alla fall. Men jag tror att i och med att jag pluggade så extremt brett, alltså jag pluggade både grafik och programmering och så projektledning, det var ganska idealt för att bli level designer eftersom det är väldigt brett. Så att som, alltså jag tycker om du till exempel pluggar grafik, så tycker jag att det, om du vill bli level designer så är det bra att lära dig skriptspråk i alla fall. Alltså C-sharp eller JavaScript liksom. Det är skitbra. Och tvärtom, om du är programmerare så är det skitbra att lära sig 3D Studio eller Maya. Eller animera eller vad det blir. Fler frågor? Vi båda våra spel är utvecklade i Unity, så att vi kör C-sharp och JavaScript. Båda två, tror jag. Jag vet inte om vi väljer en av dem, men det är de språken man kan välja på i Unity. Som creative director på Shelter. På Shelter då, så var liksom du som har level design bakgrund, hjälper du till med level designen eller liksom vad exakt gör du, som vad har du gjort i spelet om man säger så, eller är i du spelet bara som en chef som sitter och alltså ja. I spelet har jag hjälpt till med level design. Jag har inte gjort lika mycket level design som i PID, men jag har ju absolut hjälpt till där det behövs. Jag tror jag har väl mest fokuserat, alltså jag täpper väl igen de luckorna som fanns på vår level design avdelning. Som jag vet att de tycker att det är ganska tråkigt att göra banorna slutgiltiga. Alltså göra dem fina till slut och polera dem. Medan jag tycker det är ganska kul. Så jag har suttit och polerat ganska mycket till exempel. Alltså när man, jag gillar att dela in level design i tre faser under utvecklingen. Alltså först gör man en konceptfas där man whiteboxar kanske och känner av hur stora banorna ska vi vara, vilken pacing det är, vilka mekaniker vi ska ha i varje bana och liknande saker. Och sen har man en fas där man bygger själva banan och sen har man en poleringsfas i princip. Så finns det väl buggtestning liksom också. Och de faserna är ungefär lika stora. Och jag kom väl in på slutet skulle jag säga. Jag var med lite i början men mest diskuterade banorna och sen kom jag in på slutet och slutförde dem. Ja. Shelter, vem är som äger rättigheterna till spelet? Är det ni eller? Det är vi. Okay. Vi oftast är det ju publisherna som äger rättigheterna, men vi har en sån deal att vi äger IP:t. Vilken känsla var det ni ville liksom förmedla genom Shelter när ni började utveckla det? I början så ville ju vi alltså första konceptet av Shelter var ju ett helt annorlunda spel. Så i början ville vi ha en grund som var mer ludologisk och mer mekaniskt driven än mer känslomässig. Men i slutet så ville vi alltså ha en känsla av till exempel föräldraskap eller att man just hade incitament för att skydda sina barn och ta hand om sina barn. Det är många som har beskrivit Shelter eller i alla fall skrivit som kommentar att de hoppas att det inte är ett långt jävla escort mission, vilket är det tråkigaste som finns tycker jag i alla fall. Så att mycket av svårigheten med att utveckla det var ju att få ett emotionellt band till barnen istället för att tycka att de bara är i vägen. Så vad använder ni för, eller till exempel vad har du använt för att försöka uppnå just det, att man får band till dem istället för att de bara är en börda?
Jag skulle säga att det finns två stora grejer. Dels att vi använder djur istället för människor. För att jag tror att människor har lättare att koppla emotionella band till djur än människor. Vi slipper också den uncanny valley när det kommer till djur. Alltså, är det någon som inte vet vad uncanny valley är för någonting? Det är, man säger ungefär, det handlar lite om alltså vilket emotionellt band eller hur mycket empati man får för fiktionella karaktärer. Och då finns det en kurva som går så här. Ju mer naturalistiska de är, desto mer emotionellt band får man till dem. Tills man kommer en bit upp och då dimper man ner. Och så sen går det uppåt igen efter ett tag. Just för att när man får väldigt naturtrogna karaktärer så känns de... De känns mänskliga men de känns lite off. Så att det blir någon lite onaturlig känsla. Så att man blir lite frånkopplad dem. Och det slipper vi när vi använder djur istället. Vilket är extremt skönt. Och jag tror att vi, eftersom vi inte gjorde den grafiska stilen som naturtrogen, tror jag också att man får lättare band. Alltså till exempel, man har en lättare band, tycker jag i alla fall, att få emotionella band till se tecknade figurer än vad man får alltså 3D-grafiska. I alla fall för några år sedan, skulle jag säga. För att de känns lite off. Men så vad hade ni för speciell tanke när ni designade systemet med att de blir hungriga och att de behöver skyddas från andra varelser? Vad var det som gjorde att ni kom till det som ni kom till? Ja, alltså vi vill ju skapa ett emotionellt band till fiktionella karaktärer i princip, eller till sina barn. Och vi vill samtidigt balansera på något sätt omhändertagande och att kunna skydda barnen. Så att det är en balans mellan att till exempel undvika faror och samtidigt samla mat till dem. Vilket jag tror att vi lyckades med. Är det ett bra svar på din fråga? Det är en jättesvår fråga. Ja, det är väl mer om det var några specifika beslut ni tog på vägen som ledde fram till just den här mekaniken. Jag kan ge ett exempel som jag kämpade väldigt mycket för. Och det var, alltså barnen blir ju snabbare och snabbare. För vi var tvungna att ha någon sorts progression hos barnen. Att de utvecklades ju mer mat de fick. Så att de blev snabbare och snabbare. Så att i början kan man ju springa från barnen väldigt lätt. Och det ville vi motverka. Alltså vi ville motverka att man bara springer igenom hela spelet och skiter i barnen. Och då la vi in en mekanik att när man är 50 meter ifrån barnen eller 20 meter eller någonting sånt, så går man mycket långsammare ett tag så att barnen hinner ifatt den. Och det var någonting jag avskydde. För att jag tyckte det gav en känsla av att man blev mer irriterad på barnen, att de var mer i vägen. Och det var verkligen någonting vi kände att vi var tvungna, tyckte jag i alla fall, att gå mycket bort ifrån. Så det är ett exempel. Och alltså all mekanik som vi har lagt in i spelet handlar ju om barnen. Mamman är ju odödlig till exempel inom hela spelet. Det är ju bara barnen som kan skada. Mamman kan inte käka mat till exempel. Så att hon kan ju bara interagera med saker i spelet för att hjälpa barnen i princip. Så att allting är ju kretsat kring barnen. Duger det? Nästa. Finn och orkar gå dit. Eller vi har en fråga här först kanske. Bakom dig. Forskade ni någonting bakom grävlingar och sånt när ni väl beslutade något liknande om vilka fiender de har och sånt då? Alltså det är en svår balans mellan mekanik och logik, tycker jag. Och jag tycker mekanik triumferar 99% av fallen. Vi forskade väldigt mycket om grävlingar, men det var inte alltid att vi valde att göra det så naturtroget som möjligt, utan vi valde hellre att göra saker som var intressantare. Till exempel, jag har ingen aning om de faktiskt käkar rävar till exempel. Jag tror inte de gör det. Men vi vill ändå få in det. Och räven valde vi också för att den liknar grävlingen väldigt mycket. Så vi kunde återanvända animationer så att det förenklade produktionstiden. Jag ville till exempel hellre ha en hjort. Men då funkar inte animationen på samma sätt.
man ska tänka på om man gör ett avtal med en publisher? Att dels ha en bra deal på revenues. Alltså man får i princip alltid räkna med att publishers vill ha tillbaka alla pengar, skulle jag säga. Jag har aldrig riktigt skrivit på någon, så jag kan inte säga exakt hur det är. Jag brukar inte kommunicera så mycket med publishers, utan det är vår producent eller vår vd som gör. Jag skulle säga att man får räkna med att publishers alltid vill ha tillbaka pengarna som de investerar. Men sen vill man också ha en bra deal på de resterande pengarna. Och man vill också ha en bra exit strategy, skulle jag säga. Alltså om förläggarna väljer att lägga ner projektet, som tyvärr händer ganska ofta, så vill man till exempel ha en klausul som säger att väljer publisherna att lägga ner projektet, så måste de fortfarande betala x månader extra produktionstid, till exempel. Vilket är väldigt viktigt, för man vill inte stå där en dag och bara helt plötsligt inte få in några pengar till företaget. För det är ju det som får företag att gå i konkurs. Där. Ja. Jag visste inte att PID och Shelter var gjorda av Unity. Väldigt imponerande. Tack så mycket. Jag tänkte fråga om det, om att använda Unity, för jag har hört väldigt mycket positivt om att använda Unity, att det är väldigt förenklar och så, från ett att göra riktiga spel. Hur är det, och finns det några nackdelar du som kan jämföra mellan ett riktigt? Det är ju en riktig motor, skulle jag säga. Alltså det är, just nu utvecklas ju jättemycket spel i Unity. Jag ser bara fördelar från ett designperspektiv. Alltså det är extremt stabilt. Och lättanvändligt. Liksom. Den enda nackdelen som jag har hört kommer från programmerare som tycker att man inte kommer in riktigt långt ner och djupt i koden. Så att det finns vissa saker man inte kan förändra. Att jobba med en tredjepartsmotor är ju lite jobbigt också, för att då måste man hela tiden kommunicera. Alltså det finns ju buggar i dem. Så då måste man hela tiden kommunicera med dem och vänta på att de ska fixa buggarna innan man kan fortsätta själv. Istället för om man har koder som har gjort en editor in-house, så är det bara att gå till dem direkt och så fixar de buggarna. Så att det finns ju nackdelar, men överlag tycker jag att det är mycket, mycket bättre att använda Unity. Och den är extremt billig också jämfört med att utveckla sin egen motor. Och den blir mer och mer kraftfull för varje dag. Så jag kan verkligen rekommendera Unity. Så hur tänkte ni marknadsmässigt? Vem är målgruppen för Shelter? Vem har köpt det och hur har det tagits emot? Men börja med hur ni tänkte. Jag kan ju säga att jag avskyr målgruppsfrågor. Alltså jag tycker... Till exempel målgrupper tycker inte jag man riktigt ofta, eller generellt så kan man inte, till exempel när man utvecklar ett spel kan man säga att det här spelet riktar sig in till 16-åriga killar eller 30-åriga tjejer. Liksom. Det är jättesvårt att säga. Och oftast brukar det vara tvärtom. Alltså det finns någon bild som sprids på internet där de visar typ My Little Pony riktar in sig på 14-åriga tjejer, men de riktiga spelarna är liksom 30-åriga killar. Jag spelar inte My Little Pony, men jag skulle heller inte kanske erkänna det, så att jag kanske spelar My Little Pony ibland. Jag vet. Och det är samma sak med Call of Duty, liksom, att det riktas inte på kanske lite äldre och mognare målgrupp, i alla fall 18-20 plus, medan det bara är jävla kids som skriker faggots till folk hela tiden. Vad jag vet, jag har inte spelat Call of Duty så mycket heller. Så jag hatar målgruppsfrågan, men jag kan säga jag ser hellre vilken spelartyp man vänder sig till än vilket kön och vilken ålder. Och jag skulle säga med att Shelter riktar in sig mer till explorers än vad det gör achievers, till exempel. Och jag tror också den egentliga målgruppen är väl egentligen folk som är lite trötta på den saturerade spelbranschen just nu, att vi gör för mycket FPS till exempel, utan att de kanske vill ha något nytt, skulle jag säga. Eller något annat. Följdfråga. Ja, jag tänker på recensioner och presskit etc. Har ni då haft någon strategi i vilka ni kontaktar, vilka ni skickar ut spelet till?
Vem har fått provspela liksom? Har det... Alla. För då har ni väntat till någon typ av indie... Du sa tidigare att det var väldigt pretentiöst. Ja, lite pretentiöst är det. Så hur har det mottagits? Och av vilka? Jag skulle säga att det har förvånansvärt bra. Alltså mainstream-pressen har ju jättebra. Kotaku skrev ju bra om det liksom, till exempel. Jag vet, Giant Bomb har skrivit jättebra om det. Rock Paper Shotgun har också skrivit bra om det. Den andra som inte skrivit bra är Joystick. Vi fick en 4. Jag har inte ens läst den här sessionen för jag blev så förbannad. Men vi sköter ju, eftersom vi är ett indieföretag så sköter vi all marknadsföring själv. Eller man kan ju riktigt göra en, eller hyra en marknadsföringsstudio, men vi har valt att göra allting själv. Så vi har ju till exempel klippt och regisserat alla våra trailers till exempel. Vi har ett Excel-dokument på vår server som har 500-600 mailadresser till olika journalister. Som vi, varje gång vi gör ett nytt pressutskick eller gör en ny trailer, så skickar vi ut till dem. Och där är verkligen alla. Alltså det är Let's Play-människor på YouTube till alltså Kotaku liksom. Och det kan jag verkligen rekommendera. Alltså om ni vill starta eget företag eller om ni gör indieprojekt eller någonting. Sök upp journalister och var noga med marknadsföring. Det finns jättemycket man kan göra gratis i princip. Så det behöver inte kosta 50% av eller 100% av projektbudgeten för att marknadsföra ett spel. Utan det finns mycket man kan göra som en indie-studio gratis. Om man har lite balls. Fler frågor? Ja, är på. Yes, tja. Apropå kraschen 2008. Vad tror du branschen är på väg nu i Sverige? Är det på väg mot en till krasch eller? Nej, det skulle jag inte säga. Jag tycker att branschen är starkare än vad den någonsin varit. Så att det skulle jag inte oroa mig för faktiskt just nu. Och det är bara att kolla på E3 liksom. Vi hade ju skitstora titlar det här året till exempel. Så att Hur tror du det kommer bli för framtiden? Hur känns liksom, kommer svenska spelbranschen växa nu just på grund av de här titlarna? Det tror jag och det hoppas jag verkligen. Alltså spelbranschen har ju tagit igen sig jättebra. Och den är större nu än vad den var 2008-2009 liksom, innan kraschen. Men det är ju helt omöjligt att känna av. Alltså sånt går ju upp och ner liksom. Det har ju mycket med ekonomi att göra så det är ju helt omöjligt att säga. Men just nu skulle jag säga att det känns väldigt tryggt. Men om 3-4 år har jag ingen aning om liksom. Och så apropå det, tillväxt. Vilka svenska studios kommer bli liksom växa till sig nu på sistone? Om till exempel Overkill var en av de scener som så här blev något. Vilka tror du kommer komma som har något på G liksom? Jättesvår fråga. Alltså jag gillar ju verkligen de halvstora studioserna. Så jag hoppas ju verkligen att det går bra för dem. Alltså Fat Shark till exempel eller Seal. Och de mindre studierna, typ Talawa Games, hoppas jag verkligen att det ska gå bra för de är jätteduktiga. Och jag hoppas ju det går bra för oss till exempel. Alltså, eller jag hoppas ju det går bra för alla. Ja, med Gaming Corps. Säger, får man väl säga så att heter de väl nu. Samma gäng, ett annat namn. De är fortfarande Seal för mig. Ja, Sverige är inte så stort. Har ni bra kontakter, studios emellan eller? Ja, absolut. Utan tvekan. Alltså vi har ju, det finns ju någonting i Stockholm som heter Game Developers Evening till exempel som är några gånger per år då alla samlas och dricker bärs på Imperiet. Alltså jag är ju bästa kompis med, jag vet inte, jag har ju kompisar i alla studios liksom. Vi är jättebra. Vi har jättebra kontakt med varandra. Hur är det att starta eget företag? Alltså är det tryggt eller? Förlåt? Starta eget företag. Alltså indie... Vad jag tror om det? Om det är någonting man känner för så go for it. Jag tror att den största svårigheten med att starta ett eget är att man behöver kunskap. Alltså jag tror
till exempel, det är någonting som har varit svårt för SIL till exempel, för att de är ju många som har tagit examen här, de flesta vad jag förstått, och sen går direkt till SIL, så att de kan behöva erfarenhet utifrån. Så att om ni ska starta eget företag så skulle jag absolut rekommendera att ha en eller två som har erfarenhet från yttre branschen, för att det är väldigt mycket som man inte har så jättestor koll på som studenter, som är jättenyttigt att veta, och det räcker bara med en person. Men det är ju absolut inte omöjligt. Alltså, visst, SIL har gått en kurs, men Robin Frölin funkar ju fortfarande. Liksom. Gaming Corps går ju bra för nu. Så att, och alla företag har ju startat någonstans. Så att det är ju absolut ingen dum idé. Och det är ju, jag skulle säga att det är lättare att starta eget företag nu än vad det var för 5-10 år sedan. För nu finns det till exempel Unity. Och man kan göra mobilspel som kan vara väldigt enkla att utveckla och väldigt billiga att utveckla utan större risk. Man kan, alltså till exempel Xbox Live Arcade och PlayStation Network, i alla fall nu på PS4 och Xbone, så ska det ju bli mycket enklare för indie-utvecklare att få ut sina spel där. Så att det tror jag absolut på. Men jag skulle rekommendera att ha alltså erfarenhet från annat håll också. Fler frågor? Så tillbaka till Shelter. Ja. Vad anser du var det största utmaningen med att utveckla spelet? Alltså just eftersom vi ville ju skapa någon sorts emotionellt äventyr, så skulle jag säga att utmaningen var ju, den största utmaningen var att man som utvecklare inte har någon aning om hur emotionellt det blev i slutändan, för att man har ju kört alla banor, man har kört hela spelet, man kan storyn och man vet exakt vad som kommer hända, och då får man inte samma impact som man får som spelare för första gången. Och det har ju varit en extremt stor utmaning, för att vi har ju typ utvecklat i blindo, kan man ju säga. Alltså, jag hade ingen aning om det skulle lyckas eller inte. Och om man då vänder på frågan, vad anser du är Shelters bästa framgång? Att det blivit, alltså, att jag blev lyckligt förvånad över att det blev mottaget så extremt bra faktiskt. Just, jag tycker att vi har gått vår egna väg. Alltså, det är många som, eller det är ju inte så vanligt att man gör ett spel om föräldraskap eller om djur som, och framförallt ett spel utan dialoger till exempel, ett spel utan vapen. Och ändå, alltså den absolut största succén skulle jag säga är att när man går in och kollar på våra trailers på YouTube, så alltså konsumenterna på YouTube, de som sitter på YouTube, är de vidrigaste människorna i hela världen. Utan tvekan. Alltså de kan ju skriva vad som helst. De är ju helt vansinniga. Och vi har i princip bara fått bra kommentarer på YouTube, vilket är den största, absolut största segern tycker jag. För det är en svår målgrupp att liksom skärma. Sen det är några som har skrivit negativa saker, men då har det gått in folk och skrivit att det är spam, så att de syns liksom inte, vilket är nice. Ja, en grej till. Jag blev extremt rörd av första recensionen, och jag tror det var den första previewn jag läste, så blev jag jämförda med Limbo, eller nej, med Journey, och det är ju en extrem seger, för jag tycker Journey är ett fantastiskt jävla spel, och bli jämförd med dem är ju sjukt stort. Fler frågor? Tänk nu, snart drar jag. Ja. Ja. Är du förväntad på den? För jag tror att de spelar in alla frågor. Ja, jag tänkte man kan sluta på en sån här glad not och fråga vad är liksom, man har hört att det är fruktansvärt i spelindustrin enligt, ja, för de som arbetar då. Vad är det liksom värsta som du kan komma på, som antingen du eller någon du känner har varit med om sådär? Det värsta, absolut värsta, det var precis som du säger, att när jag studerade så fick jag höra att spelbranschen är ett jävla helvete. Vi hade en person som jag inte kommer ihåg namnet på, som var här gästföreläste för ett företag som jag inte vill berätta namnet på,
som berättade att om ni vill jobba i spelbranschen så kan ni ju skita fullständigt i att ha vänner eller familj, utan ni ska bara sova under skrivbordet liksom varje dag och bara leva för spelbranschen. Och det har inte jag upplevt överhuvudtaget. Jag har sovit på Avalanche kontor en gång. Men då jobbar jag där 3,5 år liksom. Vi jobbar över en del, men inte så att man dör liksom. Jag har fortfarande liksom ett normalt socialliv. Så det var det absolut värsta. Alltså, det är en jävla myt om att spelbranschen är ett helvete. Jag har inte jobbat övertid på lite övertid har jag jobbat, men knappt ska jag säga. Sen, jag skulle säga att i mina erfarenheter ser jag inte det, men jag tror att det snarare är skillnad på företag och företag. Att olika företag har olika filosofier. Jag skulle säga att de flesta svenska företagen har väldigt human filosofi. Det finns det säkert internationella och säkert svenska företag som inte har så human filosofi, utan alltså pressar sina arbetare väldigt mycket. Men det är undantag snarare än en regel, skulle jag säga. Fler frågor? Hoppas ni gillade mitt lilla snack. Och tack så mycket för att jag fick komma.